Tobbe! Va? Ja, ja. Vaknar nu? Ja, ja, ja. Nu kör vi! Nu kör vi. Är det gå eller? Ja, det är det. Alltid gå. Ska vi sätta igång nu eller? Absolut, nu kör vi. Dagligt innehåll. Frågsvart med Karin. Stand-up med Kristoffer. Intervju med Niklas. Funkisfestivalen 2022. Men vi börjar med... Tobbe, ja. Vad betyder elegant? Ja du, det betyder att man är välvårdad, smakfull, tjusig och snygg. Jaha, ja. Då är motsatsen simpel, slarvig, smaklös. Ja, men nu ska vi titta på en intervju med Niklas. Han är med i en ny tv-serie. Hej, välkomna. Mitt namn är Nan Kelmendi. Jag ska intervjua ju Niklas här idag. Hej Niklas! Hej, hej! Hur är det att vara i en dokusåpa? Det känns bra. Dokusåpa, ja. Vad handlar dokusåpan om? Han handlar om Erik Berg och Carina Bergs. Den heter Bergs superlag. Hur är det att filma för en tv? Bra. Jag har gjort det förut. Okej, okay, ja. Så det, du känner dig bekväm? Jag är bekväm och lugn, ja. Okej, okay, vad kul att höra. Hur kommer du på idén att filma er fotbollslag till? Hur kommer det till? Ja, det var Erik Berg och Carina Berg kom på min träning. De hade så här ett filmteam med sig. Mm. De kom dit. Ja. Ja, och det kändes roligt kan jag tänka mig. Ja, det känns roligt. Härligt. Hur länge har du spelat för Djurgården Partner? Jag har spelat i från 1999, 23 år sedan. 23 år sedan? Ja. Och det är roligt fortfarande? Ja, det är roligt. Okej, härligt att höra. Hur är det att träna med er? Erik Berg som tränare. Jo, Erik Berg är en bra kille och spelar med landslaget och att man är lite vad han gör. Ja. Nu är han med mig och som tränare. Känns bra. Det känns bra. Du ja. Fick ju lära dig en och annan trick. Lite grann. Men jag tänkte så här, hur hänger du med allting, alltså får du ihop det? Alltså med alla planer som du hade med opera. Inspelningen och ju som får du, har du tid med allt? Ja, jag får bara på sån här inspiration av tv och sånt där och att vad jag gör. Ja. Det är det jag kommer ifrån. Och du känner också att du har tid? Ja, jag hade en stor idol därifrån. Okej, vad roligt att höra. När börjar de sändas serie och i vilken kanal? Det är den 28 oktober. Klockan 9 på kanal 5, Discovery Plus, på en torsdag. Ja, men det var ju jättetrevligt det här. Och tack att ni hade ju tittat och hoppas vi ses. Tack för dig Niklas, ha det bra. Hej. Men han Daniel, det ska bli kul att få följa Niklas i Jürgen Panthers. Ja, verkligen. Vi tackar Nain för intervju. Nu tittar vi på frågesport. Karin... Leta efter en byggnad. Gissa byggnaden. Denna byggnad har ett annorlunda utseende och arkitekten har sagts inspireras av palmblad. 2007 blev denna byggnad utsedd till världsarv av FN:s organisation UNESCO. Designades av dansken Jørn Utzon. Så här ser insidan av byggnaden ut. Byggdes mellan 1959 och 1973. Är täckt av 1,056,006 vita glaserade kakelplattor och dessa var tillverkade i Sverige. Invigdes av drottning Elisabeth II den 20 oktober 1973. Vid sommar-OS 2000 tävlade man i sporten triathlon vid denna byggnad. Är Australiens mest kända byggnad. Du hittar byggnaden i hamnen i Sydney, Australien.
Rätt svar är operahuset i Sydney. Frågesport av Karin. Men det är fint i Australien. Men det finns många farliga djur. Kan du berätta vilka djur det är? Hajar, ormar och bland annat skorpioner. Men du, nu är det så att Kristoffer ska bjuda på show. Stand up med Krille. Intressant. Så, hej. Jag heter Kristoffer och här kommer några historier. Hur fångar du kaniner? Jag sitter i ett fönster och låter som en morot. Det var en kund som kom in på en restaurang. Har ni hamburgare här? Nej. Har ni korv då? Nej. Har ni pommes frites då? Nej. Men vad är det för restaurang? Vad har ni då? Stängt. Hur har du lärt dig att simma? I vattnet. Bellman övade flitigt på pianot när det ringer på dörren. God dag. Jag är pianostämmaren, sa han som ringde på. Men jag har inte beställt någon pianostämning, sa Bellman. Nej, för det har grannarna gjort. Men han är rolig, eller hur? Ja. Väldigt rolig. Ja, det är. Fin kille den här Kristoffer. Ja, det är. Och jävligt trevlig också. Nu, Danny. Ja. Hitta en tidning. Såg det någonting från Aftonbladet? Kolla. Världens stänkaste man. Tobbe. Tobbe, tänk att vi filmar. Ja. Absolut. Det är skönt att samhället öppas upp. Jag verkligen. Men Danny, jag har varit på fotboll. Jag har väntat 2 år på det. Hur var det att titta på Djurgården och Elfsborg? Ja, men det var jättekul, Danny. Hur kändes det? Inte så kul. Du har näsduk. Jättegärna. Ja, men tack, Danny. Det måste kännas hårt. Jättejobbigt. Tack då. Förlåt, lille gubbe. Tack så mycket. Fan, Danny. Skärp dig. Tobbe, måste vi skärpa oss? Ta dig kragen och kom igen nu. Hur har du gått med en anmälan till Järfälla Funkisfestivalen? Några var på träffen och sjöng. Vilket så är uttagna till Järfälla Festivalen? Det är klart det. Besked vilka som är uttagna. Det kommer. Du, vi sitter på några av dem här. Med det säger vi Danny. Det ser vi. Hejdå. Så vi skulle följa Niklas i Djurgården Panthers. Vad är det nu? Han tittar på mig. Ja, han är jättebra. Han gjorde det jättebra. Jag vet inte. Det var du som inte kunde hålla ett flit.